Jag inspireras av sånt som jag tycker är vackert och det jag själv vill ha på mina väggar. Det kan vara kvinnor, mode, shopping, dans, musik. Att bara gå och fönstershoppa. Eller ta ett glas vin på stan. Allt kan inspirera mig. Jag har alltid min mobilkamera med mig om jag hittar någonting som jag verkligen gillar och vill måla sen. Ibland får jag en bild i mitt huvud. Ibland så är det bara en text som inspirerar mig till en känsla som sen ger en bild. Inspirationen finns där ute. Gå ut och hitta din grej.